kör en Max Wrap Long Range Minnow Top. Grymt bete. Aspelfisk idag. Matti han kör med en annan Shallow Wrap. En annan rapp här. Nu går vi igenom ett sund där så ska vi fiska den här lilla viken som kommer här uppe. Ja, då går vi in här och drar av den där lilla kanten.